Hej Sam. Idag tänkte jag göra en art journal-sida och använda mig av oktober månads moodboard som jag kan flika in så ni ser det. Stegen jag kommer till att använda är de vi använder på Skaparlustens art journal-träff i oktober. Jag brukar göra sån här snabbinspelning. Men denna gången tänkte jag faktiskt att jag skulle prata lite också. Och däremellan kommer jag till att spela lite musik. Jag börjar med att sätta ner clear gesso. Man kan sätta ner vit också. Men jag tycker om clear för att då syns pappersfärgen. Och sen använder jag Fina Bärs silikonpensel. Lätt att göra i ordning. Försök att få det lite jämnt. Det är att man sätter gesso, det är för att man ska skydda pappret så att när man sprayar eller använder annat färg så att det liksom inte bara sugs in i pappret utan man kan röra runt lite. Och sen torkar jag av penseln med en våtservett. Så. Och sen är det ju viktigt att man torkar mellan lagarna. Nu ska vi ha modeling paste. Och jag väljer att ta Art Basic från Fina Bär, modeling paste, den som är brangul. Och sen har jag en liten stencil. Jag tycker om de här runda stencilerna. Det blir så fint att man kan lägga dem på olika ställen. Här kan jag också använda antingen Fina Bärs silikon pensel eller en vanlig spatel. Vi tar denna här. Tar jag upp lite får vi se här. Det är bra att tänka tre när man gör sina sidor. Att man har kanske stencilen där, lite här och lite där nere. Ögat tycker om att röra sig i en form av triangel. Så tre är alltid bra att komma ihåg. Då tar vi här. Som ni ser så har jag blå tejp runt mitt papper. För att jag tycker om att ha en liten ram runt om. Ser lite konstigt ut när man håller på men det blir snyggt på slutet. Och sen behöver det inte vara, alltså man behöver inte täcka hela stencilen innan ut. Så ser det lite mer sådär halvfärdigt ut. Ska vi ta igen här nere. Viktigt är nu att man lägger sin stencil i vatten eller tvättar den ren med en gång så att inte modeling pasten fastnar på stencilen för då blir den förstörd. Viktigt är också att torka sidan nu. Modeling pasten måste vara torr inför nästa steg. Så, och då är min sida helt torr. Tror jag. Och nästa steg är att vi ska använda spray. Och då tänker jag ju använda spray som passar moodboarden för oktober. Som var då grönt, brunt och lite brangult. Sådana här klassiska höstfärger. Och i steget står det också att man ska låta det rinna över sidan.
Men vill man ändå ha lite kontroll på det så är det ju bra att ha hushållspapper och en våtservett. Ska vi se här. Jag tror jag börjar med det gröna. Och då har jag en som är... Jag tror inte det är samma. Det ser nästan ut att vara samma. Men vi testar. Och så glömde jag säga ifrån att vatten är ju bra om man ska få det till att rinna. Sådär någonting. Och tycker man inte det är snyggt så bara plockar man upp det. Vill man absolut inte ha något grönt där så kan man ju ta våtservetten. Då är det stämplar och jag har lite sån här kallad bakgrundsstämplar, alltså lite text och lite sådär. De här stämplarna är liksom inte meningen att den ska synas ungefär som man hade haft en stor textstämpel eller någonting sånt där motiv. Utan det är bara till att skapa lite skuggor här och var. Och eftersom det är art journal så är det alltid bra att använda en vattenfast stämpeldyna. Så brukar jag ha en bit papper vid sidan om. Så jag ser hur det blir när jag stämplar. Så börjar jag nu med den minsta och det är en textstämpel som jag har haft jättelänge. Så där. Ser det blir inte så mycket och jag brukar bara ta i ena hörnan så där. Och sen så bara lite grann. Då kan man ju passa på att dölja det där uppe som man inte tyckte var så fint. Det är bara lite nuddar vi stämpeln. Där ser lite tomt ut också. Och sen har jag en med lite större text. Som jag också tycker är bra att använda. Och då kan man ju kanske om man vill ha den stora texten kan man ju liksom försöka bara trycka där. Sådär någonting. Som sagt, det gör absolut ingenting om det inte syns ordentligt. Och man kan också sätta det lite sådär på. Ska vi se här, sweet var det också.
kan vara trevligt. Sen är det ju alltid lite svårt att, när man har tejpen, det är lite svårt att se hur det blir. Men det är också en sån där träningssak. Men nu ska vi nog inte ha mer. Så jag kan faktiskt ta bort den. Och nu är det så att tejp kan ju, även om man försöker liksom att ta dem på handen eller på kläderna för att göra den mindre klibbig, så kan det ju ändå bli så att risken är att lite av pappret följer med. Men då kan man använda sin värmefön och så värma och låta bli att bränna sig under tiden man drar. Alltså det blir så snyggt. Jag vet inte om det syns i kameran, men här i verkliga livet så skimrar det här guldet som är i mikapulverna i sprayen. Jättefint. Så, men det ser väl bra ut med den här vita kanten runt om. Och nu ska jag leta reda på en så kallad focal point. Något fokus, en bild eller någonting. Så jag återkommer. Så, nu har jag hittat en liten tjej. Och den klippte jag ut från detta här pappret. Bow Bunny. Vi ser vad den heter. Apple Cider. Den är från... Ja, den är gammal. 2012. Men höstpapper blir ju liksom aldrig gammalt egentligen. Hon var här nere och sen var hon... på en tag. Men den, jag tyckte den blev för stor. Så jag klippte ut henne. Sen hade jag ett prickigt papper så jag har rivit lite bakom där. Och så en bit. Jag kan ta bort henne så. Ni ser här är bara en massa små bitar under. Så jag tänkte att jag kan ju sätta en häftapparat. Nu tycker jag att det blir bra. Nu ska jag bara se så jag ser den rätt. Där. Så. Det är bra. Nu tänkte jag att jag distressar lite.
band, spets, snöre eller annat som är utav tyg. Så jag hade en bit säckväv som i och för sig är snygg, men jag kände att den var kanske lite grov. Och sen hittade jag lite lintyg som jag fnasade till. Så vi ska se här. Kanske, men den var ju alldeles för stor. Så då får vi väl ta. Sen har vi den här texten. För nästa steg så står det ord, fras eller citat. Nu ska jag bara hitta den bästa platsen för den. Och det här är någonting man får testa sig fram till hur man vill ha det. Så den där. Jag vill ingenting. Där. Och nu är det lite lager på lager, så jag tror nog att jag sätter lite kardstock bakom den. Så. Nu har vi ett frikort kvar. Och jag tycker ju om ramar. Om man skulle förstärka här. Eftersom det var liksom snöre också. Jag har ju tyget där, så det är en, men man kan ju sätta alltså lite snöre runt om. Det tycker jag är fint. Ja, jag gör nu det. Men innan jag gör det så kan jag ju faktiskt rita med en svart penna. Men eftersom jag ska sätta fast detta med lim, så det är en penna jag ritar. Det kommer kanske till synas lite under snöret. Det måste alltså vara vattenfast. För annars löser man upp det med limmet också.
Så. Gjorde jag en liten knut där nere. Sen är det frikortet, fortsättningen då, om man känner att man vill göra någonting. Jag har ju lite vintage gold. Jag är lite osäker på att det kanske blir lite mörkt. Men om vi bara tar lite grann. För när det är höst så kan det ju vara, alltså det är som jättemycket guld och färger. Det är en väldigt fin årstid. Det är bara synd att den följs av en vinter. Som här nere i Skåne inte brukar vara så trevlig. Syns så mycket på kameran. Så. Då tror jag att jag är klar. Det känns faktiskt så. Och alla stegen är med. Och jag satte lite extra stämplar här uppe. Jag tyckte det behövdes. Sen har jag ett sånt här svart album där jag sätter in mina färdiga sidor. Lite som vi har gjort. Jag tänkte den sidan där passar väl bra till denna. Så. Tack för att ni tittade. Hej då!